God förmiddag och varmt välkomna till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Det är den här lite halvlustiga veckan som pågår på det sättet att det blir dubbla läsningar. Eftersom jag upptäckte att jag behöver göra liksom extra sändningar för att kunna täcka hela bibelläsningsplanen. Och så får det vara. Det innebär att denna sändning följer den vecka som har Gud eller världen som tema. Och samtidigt hela denna veckan så är det då en extra vecka som kallas lovsångsveckan. Men nu är det Gud eller världen och vi ska läsa Jakobs brev 2:15-18. Och det lyder så här. Om en broder eller syster är utan kläder och saknar mat för dagen, vad hjälper det då om någon av er säger: gå i frid, håll er varma och ät er mätta, men inte ger dem vad kroppen behöver? Så är det också med tron i sig själv. Så är det också med tron. I sig själv utan gärningar är den död. Du kanske någon frågar: har du tro? Ja, och jag har gärningar. Visa mig din tro utan gärningar så ska jag med mina gärningar visa dig min tro. Det är olika saker som vaknar till liv i mig. En av tankarna är faktiskt kring vem som har skrivit det. Det är Jakobs brev. Det här är en tidig text. Det kan faktiskt till och med vara den allra äldsta texten i Nya Testamentet. Man är inte riktigt säker på det. Man är inte riktigt säker på om den är skriven, vad var det, 45 efter Kristus eller kring 60 någonting efter Kristus. Så den är tidig. Den är ett brev som är skriven likt en predikan. Och Jakob då är han som bland annat omnämns som Jesu bror. Och här omtvistar ju de lärde. Där är liksom inte riktigt. Det är svårt att veta vad bror i det här fallet är. Är det hans jordiska bror? Det vill säga, har Maria och Josef fått barn tillsammans efter Jesus? För Jesus är ju den förstfödda. Har de fått barn ihop efter? Har Josef som var äldre haft barn med sig in i äktenskapet? Eller är det så att broder i det här fallet syftar på att ordet också kan vara liksom kusiner och så? Och det känner jag igen, eftersom jag har levt ihop med en makedonsk man, så vet jag att man använder vissa termer och innefattar liksom inte bara kusin, inte bara kusin, utan din näskusin, pyssling, syssling. Liksom. Att på något vis så är det kanske så att de känner ett så nära släktskap. Så att broder här kan egentligen vara ett ord som då innefattar mer. Så det är lite spännande, tänker jag då. Med Jakob. För det som är lite spännande med Jakob är att oavsett om det nu är så att han är också, alltså Marias och Josefs son, eller det är Josefs barn sen innan, så det är en styvbror, eller det är någon nära släkting på något sätt, så är det ju ändå nära släkting Jakob. Det intressanta är då att han lever jämt i Jesus. Han har Jesus som brorsa. Och så kommer han till tro först efter att Jesus har dött. Vilket får mig att tänka på Jesu ord att man blir inte profet i sin egen stad.
så vis så påminner Jakob lite om Paulus. Och jag kan inte låta bli att undra över Jakob här. Så det är ju ändå, detta är ju människor. Det är inte så att det är påhittade romanfigurer och karaktärer, utan det är en människa som har levt. Jakob har haft ett av de närmsta banden till Jesus. På något vis så har han ju blodsband. Hur nära de är det vet vi inte. Han har alltså levt bredvid honom och troligtvis växt upp bredvid honom. Jag undrar vad det gör med en människa att då i efterhand inse, jag har levt bredvid Gud hela tiden. Bara det att formen som Gud uppträdde i är så osannolik att liksom, det var min bror. Jag kan inte låta bli att undra över just det här med hur vi förväntar oss hur Gud ska uppträda. Judarna förväntade sig en kung på något vis. Inte en enkel man som var snickare som kom från enkla förhållanden, även om det var så att det fanns en linje av Davids ett. Så förväntade man sig något storslaget, inte en man som kommer redan in på en åsna. Och att till och med den man som har levt alldeles intill honom inte har vetat, förstått att han är den han säger att han är. Och så inser han då efter återuppståndelsen att oj, jag är visst släkt med den man som föddes för att visa vägen till fadern. På något vis då så får ju hans ord på något vis. Jag kan känna liksom det stinget av. Jag kan inte låta bli att fundera över om det är så att i efterhand då, när Jesus har återuppstått och han sen har lämnat dem, om inte Jakob liksom plötsligt börjar titta tillbaka på allt som har hänt. Och kan då plötsligt säga att det här var inte bara min bror. Här fanns något mer. Vad var det han gjorde som var så speciellt? Jag tänker hur många gånger har Jakob varit avundsjuk och allt möjligt. Så som syskon kan vara eller nära släktingar. Vem tror du att du är? Och du är mammas gullegris och säkert alla sådana där konstiga saker som barn. Så på något vis så kan jag i alla fall uppleva och känna och inbilla mig att det finns liksom med som en liten sån som det svider liksom där i mellan bokstäverna. Att hans ord kommer med det stinget också. Det, att jag stod så här när honom och visste inte vem det var. Inte förrän han var borta. Så förstår jag.
Och därmed så finns det stråket, känns det som, i orden. Ett stråk om, av att ha insett sanningen som var alldeles för svår för Jakob att handskas med medan Jesus levde. Om en bror eller syster är utan kläder och saknar mat för dagen, vad hjälper det då om någon av er säger gå i frid, håll er varma och äta mätta, men inte ger dem vad kroppen behöver? Då får det mig att fundera över om Jakob var en av dem som var med där när det saknades mat och lärjungarna tyckte att alla som hade kommit för att lyssna till Jesus skulle själv gå och ordna mat. Det som är liksom en omskrivning av den händelsen. Att, men varför säger du till dem att göra det? Varför säger ni inte det som är uppgift att se till att vi tar fram mat till dem? Och när jag läste här det här med visa mig din tro utan gärningar, så ska jag med mina gärningar visa dig min tro. Då kom den här melodin i huvudet. Nu kanske det jag säger någon fel. Kaffe utan grädde är som kärlek utan kyssar. Någonting sånt. Är det kaffe med grädde och socker eller vad mjölk eller vad är det? Men då kom liksom den sjungande att jag var kärlek utan kyssar. Det var ingen kärlek. Det är liksom det blev ungefär samma sak. Kärlek utan kyssar är ingen kärlek, precis som en tro utan handling är inte någon tro. Så hur kan liksom kan tron leda till handlingar? Jag tänker att det är därför det är så viktigt när att också våga titta på vad är det som hindrar mig att omvandla min tro till gärningar. Vad är det som står i vägen? Är jag rädd? Är jag rädd för vad andra ska säga? Vad ska andra tycka? Är jag rädd att förlora ansiktet? Jag tänker på att min egen resa utifrån det här djupa andliga sökandet. Till en allt djupare kristen tro. Att när den tog det där lilla, nästan som ett litet klick, klick, så in i det uppenbara egentligen. Tänker jag. Det var uppenbart för andra. Jag pratade om Gud och Jesus och Moder Maria och Maria Magdalena och alla dem. Som om jag var kristen, och ändå så uppfattade jag inte det själv så. Andra uppfattade mig som kristen innan jag själv gjorde det. Tycker jag är lite fascinerande. För mig har det verkligen kommit att bli en resa som verkligen ordagrant. Alltså verkligen, ibland får jag känslan av att vi vill gärna ta
Bibelns ord bildligt och inte som det står. Så om Jesus säger till människor, gå och sälj allt du har, så vill vi inte gärna lyssna till det. Då tror jag och tänker att han inte säger det till alla, men att han säger det till vissa. Och när då Gud tilltalar oss, eller Jesus tilltalar oss på olika sätt, så vill vi gärna omskriva det. Och då tänker jag att det är en stegprocess som man tar liksom i steg för steg. I mitt fall så har det verkligen varit att inse att om det finns ett sån här träd, släktträd, så hänger mitt porträtt i livets träd. Vare sig jag vill det eller ej, så är det det som, så är det bara. Att bryta med liksom bryta med sin familj har på sätt och vis varit bokstavligt, även om jag har en relation till min familj, så har det varit att bryta vem jag ser som min mamma och min pappa och mina syskon. Var är banden som är på något vis bortom blodsbanden, därför att de är andeband. De är förankrade i något sorts evighet. Det är svårt att förklara det, men på något vis är det inte förrän då egentligen de här orden som handlar om att hedra din mor och far, då blir begripliga för mig, för att det blir att hedra min mamma och pappa för att de gav mig kropp och liv och en uppväxt. Men den helhjärtade kärleken som strömmar från mitt hjärta, den riktar sig mot en familj som är i Gud. Och att på något vis då inte låta den tron leda till gärningar. Det blir som att förneka vem jag är och var jag kommer ifrån. Och det går liksom inte bara. Det går bara inte. Det är samma med hela mitt väsen bara. Som det kan. Jag kan inte förneka Gud. Jag kan inte det. Jag tänker att också jag behöver vara öppen och uppmärksam för att Gud kanske kommer i former som inte jag förväntar mig. Så att jag inte går i Jakobs fälla och inte ser att jag och Gud alldeles intill mig. Ja,
Den var Gud och världens sändningen.